Bergström söker, finner ingenting annat än kaptenen som kan gå åt andra hållet, Andersson. Joakim Andersson släpper vidare en god chans, Vetland, och det är 1-0 redan i den fjärde minuten. Och det är en drömstart för gästerna. Kul att presentera dem, vart efter matchen lider också. Haraldsson via vänsterkanten igen då. Ja, in med den bollen och då är det kvitterat. Nu då, varianten. Skottet kommer. Oj. I mål, men vilket mål! Vad tror du? Gud vad snabbt man glömmer. Oj. Här och då är det två mål på hörna istället. Ja, de är livsfarliga. Och ja, det, nu är det Filip Bringe, du varnar för honom. Ja, precis. Han kommer inåkande lite Ted Bergström. Men utropstecken har det lugnt sagt varit när det kommer till hörner och Vetlanda. Ska det vara likadant igen? Skottet i mål! Ja, men det är tredje hörnmålet i matchen. Ja, Lennartsson. Senast Bergström som höll på att göra. Den här gången släpper han den bollen. Men det är mål ändå! Då är det, ja, har vi det femte hörnmålet i den här matchen. Ja, det är Beck Nils som får en bra träff mitt för mål. Bergström tittar uppåt, ser att Thomsen kommer i mitten. Då vänder vi. P.U. Curry. 4-4 för 2 sekunder. Det blir 3-4 istället. Fram med den bollen till Ljung. Ljung! Ljung i mål! Det är 5-3 till Vetlanda. Och i sin tur Vänersborg 2-1 emot Bollnäs. Kvist. Kvist når fram med den bollen. Åh, vilken brytning! Ja, vissa brytningar förtjänar mer än vad det är, samtidigt som Motala har kvitterat. Bollen. Bergström, och det är så nära! Ja, det är reflexer. Returen. Åh, oh, det är nära så igen. Men Boman. Ja, Boman är Boman.